Om man söker efter inspiration på YouTube så kommer man ju onekligen in på amerikanska och engelska sidor. Och många av de sidorna pratar om någonting som kallas för square foot gardening. Och jag tänkte att jag skulle prova på det här, fast jag ska prova på det med mitt eget koncept kan man säga. Men jag har tagit en del inspiration, eller ganska mycket inspiration ifrån det här konceptet med square foot gardening. Alltså SFG, som man också kan förkorta det till. Och när jag började tänka på detta inför den här odlingssäsongen så tänkte jag, men ska jag kalla det för square foot gardening? Det låter ju jättekonstigt. Dels för att jag inte använder mig av fot som mätsystem och dels för att det är ett engelskt begrepp. Men så hittade jag i Lena Israelssons bok, då så skriver hon faktiskt om detta. Och då kallar hon det för kvadratodling. Så det tänker jag att jag ska kalla detta för. Så under 2021 så ska jag för första gången testa på det som kallas för kvadratodling. Om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen Glädjens odling. Där jag pratar om odling i min trädgård i zon 5 i Sverige. Och jag har den här kanalen för att jag vill informera, intressera och inspirera dig till ett liv med mer odling. Och du kanske inte har hört talas om det här begreppet med kvadratodling eller square foot gardening. Och då tänkte jag att jag kunde informera om detta idag. Och sen kanske jag förhoppningsvis inspirerar dig också genom att lägga ut videos om det här. Och hur jag upplever att det är att odla just i de här kvadraterna. Om man ska förstå det här sättet som jag tänker när det gäller kvadratodling då, så kommer jag att ändra de här måtten lite grann. Så om man tittar på en sån här ruta som är en amerikansk ruta, och det här systemet är utvecklat av Mel Bartholomew. Och anledningen till att han utvecklade det här konceptet var för att han var ingenjör och han tyckte att vi la alldeles för mycket tid och resurser på att försöka få våra odlingar att fungera, så han ville skapa ett system där vi får en massa fördelar, och han pratar om väldigt mycket om procent och så vidare, hur mycket lättare det är och så. Jag tänker att jag inte ska gå in på de detaljerna för allting är relativt, men han ville utveckla ett system som är lite enklare, både för en nybörjare och kanske mer effektiv för någon som har odlat under en längre tid. Men det här med SFG då, eller square foot gardening, det handlar ju om att man använder sig av en one feet, liksom, och det blir one square foot. Och det är ju egentligen ungefär 30 cm, så 30 gånger 30 cm i en ruta. Men jag har tänkt att jag ska anpassa det här systemet till mina pallkragar. Så jag ska odla i 4 pallkragar och då ska jag använda mig av en ruta då som blir alltså 30 gånger 40 cm. För att en pallkrage är ju 80 bred och 120 lång, och då blir det alltså 8 rutor i varje pallkrage. Det gör då att jag har 32 rutor att odla på i ett system där jag har 4 dubbla pallkragar. Så likt odlingsstafetten så kommer jag också att använda mig av dubbla pallkragar, 4 på en rad. Men det här är ett helt annat sätt skulle jag säga att odla på. Där man försöker variera så mycket som möjligt. Men jag ska förklara detta. Men det kan vara bra att ha koll på det här att jag inte använder mig av de här exakta måtten. Eller följer de här exakta reglerna på att det är one square foot då. Utan jag anpassar det till en pallkrage helt enkelt. Så varför kvadratodling? Varför ska jag prova på detta? Jo, för det första så är det ju växtintensivt. Alltså man kan plantera väldigt många olika växter och man odlar väldigt intensivt i den här rutan som man sår i. Man planterar väldigt tajt. Om man tänker på det här, den här första sådden som jag kommer göra i de här rutorna, så kommer jag så 16 rädisor i varje ruta. Det blir enormt mycket rädisor om jag nu lyckas med det här. Likadant blir det med spenat, 16 spenatplantor i varje sån här ruta. Så det ska bli väldigt spännande att se ifall jag lyckas med detta.
Så det är intensivt. Det innebär också att man sår färre frön. För att du sår exakt så många frön som det är tanken att det ska gå åt. Kanske man säkrar upp med att så dubbla frön av vissa saker till exempel. Men annars så är det tanken att liksom, ska du så 16 morotsfrön så sår du 16 morotsfrön. En annan sak som är en fördel med det här med kvadratodlingen, det är att det är mycket mindre rensning eftersom du har varje liten kvadrat och den är ganska intensivt odlad på, så blir det inte lika mycket att rensa. Plus att du har en upphöjd bädd, för det handlar det också om. Och då är det inte lika stor risk att det kommer in andra typer av ogräs i den här bädden. Det är en lättare överblick eftersom du delar in din pallkrage eller din odlingslåda i ett rutsystem. Och hur jag ska göra det riktigt, det har jag inte bestämt. Jag vet inte om jag ska använda mig av ett snöre som jag spänner upp eller lägga någon typ av pinram eller vad man ska kalla det. Det finns massa olika modeller på det här, hur man kan välja att liksom dela upp de här rutorna. Men det finns en klar fördel med att hålla den här uppdelningen. Alltså inte bara tänka på uppdelningen när man sår, utan att faktiskt ha det här systemet, det här rutsystemet som gör att man lättare kan överblicka och ta kanske en ruta i taget när man ska vattna, rensa och så vidare. Det blir lite lättare då när det är uppdelat. Det som man pratar om också är ju det här med att squarefoot gardening, det innebär ju att man odlar i en upphöjd bädd, och det är ju samma sak med pallkrage. Du minskar ju risken för ogräs, du kan odla på ställen där du kanske inte kan gräva i din jord om det är väldigt stenigt eller det finns väldigt mycket rotogräs eller så. Så du behöver inte se till de förutsättningarna i din befintliga jord när du ska använda det här systemet, vilket också är väldigt bra. Det också handlar om är ju att du kan odla, liksom när du har skördat en ruta så kan du rensa bort den rutan och så nytt direkt. Du måste inte vänta på att hela pallkragen är slutskördad innan du sår till exempel, utan du kan försöka hålla dina individuella rutor och så när de väl blir tomma. Vilket gör att du kan hålla på och så successivt mycket bättre än vad du kan göra om du sår i långa rader, till exempel i en pallkrage. Och sen handlar det ju om det här med blandad odling. Alltså det här med att jag har 4 pallkragar, 8 rutor i varje. Det blir alltså 32 rutor i 4 dubbla pallkragar. Om man tittar på min andra planering eller den tredje så är det en otrolig variation av plantor. Alltså jag kommer få plats med, om jag nu lyckas, alltså det finns ju alltid risken att någonting inte funkar och man får en tom yta som jag får försöka ersätta med något annat. Det är därför som jag heller inte gör det här som en guide för dig att du ska kunna följa med på detta som jag gör med odlingsstafetten, utan det här är någonting som jag vill testa nu själv för att se om det funkar, och så kanske vi kan göra något typ av kombination med kvadratodling och odlingsstafetten nästa år. I alla fall så kommer jag alltså i en pallkrage ha 2 gurkor, en tomat, en solros, en paprika, en squash, 2 timjanplantor, en gräslök och 16 sommarmorötter. Och då snackar vi en pallkrage. Det ska bli mycket intressant att prova det här systemet och se om det här fungerar. Squashen däremot, det är så här att i till exempel Lena Israelssons bok, så när hon pratar om kvadratodling, då pratar hon om att en squashplanta eller en pumpaplanta tar upp 2 stycken rutor i den här. Men jag har tittat på videor där man beskär squashen väldigt hårt. Man använder sig av ett uppbindningssystem, så man binder upp själva stammen längs en pinne och sen så skär man helt enkelt eller klipper av bladen på den här squashen så att den växer och inte breder ut sig så himla mycket. Det känns som ett kul experiment och jag tror faktiskt att jag kommer testa det på lite andra ställen också i trädgården och se ifall jag kan binda upp squashen på det här sättet. För alltså, om vi tänker på den squashen vi köper i affären, det skulle ju vara konstigt om man faktiskt odlade den så att
liksom en squashplanta tar upp typ så en meter i omkrets som den kan göra när vi har den ute i trädgården. Jag tror att man odlar oerhört intensivt när man odlar fram squashen som vi köper i butik också, och att man då kanske använder sig av det här systemet. Så jag tror att man kan odla det här mycket mer intensivt om man använder sig av den här beskärnings- och uppvinningsmetoden. Så därför så kommer jag odla en squash i en av de här rutorna för att testa. Sen finns det lite olika liksom resonemang kring hur många saker man kan ha i varje ruta. Och jag har ju valt att gå på de här måtten att det är 16 morötter till exempel, trots att min ruta då är 30x40. Centimeter, inte 30x30. Men i andra fall kanske jag sätter dit två timjanplantor istället för en timjanplanta. Så jag har modifierat den här lite grann, särskilt när det gäller bönor, för där rekommenderar man att man sätter två bönor i varje ruta, men jag kommer odla mycket mer intensivt än så. Jag kommer sätta 4 stycken bönor och 8 sockerärtor i varje ruta. Men det här kommer bli ett otroligt mixat, en blandad odling, och det ska bli väldigt spännande. Och jag ska såklart uppdatera dig på hur det går, men inte så intensivt som i odlingsstafetten där du faktiskt följer med och steg för steg är med och odlar med mig. Utan det här blir som ett experiment, det här med kvadratodling. Jag hoppas att du har blivit informerad, intresserad och inspirerad av den här videon, och jag hoppas att du vill se mer av mig. Om du är intresserad av att följa med på det här som jag benämner som odlingsstafetten, så finns det videos om detta och det finns listor på vilka frön du kan köpa och vara med på detta. Det ska bli jättekul. Vi är många som ska odla i odlingsstafetten i år. Om du vill se andra videos så tryck på prenumerera eller titta på någon av videorna här bredvid.